Hej, jag är en blandning av två saker, nämligen ekonom och humanekologi. Och det är inte så ofta man ser den här skillnaden, eller den här blandningen, att man har både ett miljöintresse och ett ekonomintresse. Och eftersom jag tror, och det tror jag också att ni tror, att den viktigaste personen är Fredrik Reinfeldts. Jag blev så tagen av det här socialdemokratiska avhoppet nu. Reinfeldts regering är ju inte Reinfeldt, utan det är finansministern. Så tänker jag att om man ska kunna påverka politik så måste man påverka finansdiskussionen och finansutskottet. Och det tänkte jag göra. Och jag tror att ni, precis som jag tänker, är att ekonomisk politik är ganska lätt egentligen. Det handlar väldigt mycket om sunt förnuft. Och sunt förnuft handlar om att hitta den här balansen mellan vad politik och den politiska sfären är och den här andra sfären som man kan kalla för marknadssfären eller företagens sfär eller varufieringen, om man vill ha ett konstigt ord. Och den blandningen, tror jag, det är den blandning man måste återupprätta. Och den har man i Sverige varit ganska bra på, att ha en ganska bra balans där. Det brukar ibland kallas för den svenska modellen. Den modellen försvann, eller dödades, hur ni nu vill se det, för ganska många år sedan. Och jag tror att man skulle kunna återupprätta någon typ av förnuftigt ekonomiskt tänkande. Och det tror jag, och det är därför jag är väldigt glad att få vara med i FI, att det är någonting som vi ska göra. Tack så mycket.